Icke Kundradio, ett meddel med en besked till Roar Hansen. Vara vänligt och kom för helvete ner det här de där barnen som skriker och jublar. Vi blir så inne i helvete förbannat. Om ni inte kan hålla tag på dina ungar så får du väl fan gå och hämta den andra platsen. Du ringer nu för sig, men man ska väl passa på, passa på sina ungar själva för fan i helvete. Okej, nu fick jag inte tag, men det, du kan bara gå. Gå! Ja, det kan du förbanna dig på, det var det jävligaste arbetet någonsin. Ska hela tiden man tala på mig? Tejlen inte. Ja, det kan du skriva undan på. De härjar och skriker med människor. Fan, ni perker.